Välkommen till Sandvikt igen. Kolla, era flyger runt här med fallskärm. Har vi någon rök på? Ja, det har vi. Är det bara röd eller är det sån här skiftande? Vi hade någon sån här fjärde jul. Ja, men det är den skiftande. Jag har haft den typ så här 4 år. Man kan bara få den typ så här den fjärde julen när det är Amerikas nationaldag. Så brukar de såhär eventvecka. Alltså om det är skiftande färg så blir det röd, vit, blå. Det är alltid häftigt. Det ska i alla fall är att vi i förra avsnittet fixade upp vår maffia. Vi startade upp den. Och vi ska invita lite människor till där man kan ha 4 personer. Invita friends, crew och folk nära oss. Och sen så ska vi fixa till lite grejer. Vi har kontoret, vi har det mesta vi behöver. Förutom riktigt nice maffiabilar. Går man in på maffiagrejerna så kan man liksom såhär CEO vehicles. Man kan ringa in typ såhär en turded limo liksom. Det är ärligt talat rätt nice. En limo med så här kanon på, jag menar. Det är grymt, det är grymt. Men det håller inte så här i längden. För ibland behöver man ha något annat än liksom en limousin med en kanon på, jag menar. Det är asnice, men man behöver något annat ibland. Och det ska vi fixa då. Vi ska fixa så jäkla många maffiabilar till det finns. Så vi kommer köpa superbilar, vi kommer köpa sportbilar, vi kommer köpa snabba, tunga bilar. Bara standard mördarbilar också. Hade Sweden fått lite kontroll som man tryckte på och lät som att jaha, jag tror han kanske låser sin bil. Men alla ja, Sweden sitter i kanon, det var nice. Jag får se ifall han taggar på att skjuta lite polis ifall det behövs alltså. Så vi ska åka över till vårt kontor som är, vi har ju 60 bilplatser där alltså. Och vi har ju använt några för att flytta sig över från förra kontoret. Men jag tror vi typ sagt hela bottenplanet tomt. Och jäklar som har gått den. Den bara tände lampan häftigt. Men det är så kul alltså. Jag menar, bara jag som gillar, älskar JB700. Ja, jag gillar Bondbilen, den är asnice alltså. Den är asnice. Jag bara, ska köpa bil med vilken? Jag känner samma sak på ritta, så jag har ingen aning vilken bil vi ska köpa. Eller vilka, eller hur många, eller vad. Men det är så vi just det, nu kan vi inte köra. Vi får Justin Bibi. Alltså va? Enter Office Garage 1. Vi går in med Organization Members Soft. Men jag tänker vi bara kör hårt. Vi bara går in, ser vilka bilar vi tycker ser snygga ut och bara köper dem. Jag menar, kolla, vi är helt tomt här, vi har mycket plats som helst liksom. Let's go. Alltså ifall du tycker om så tar jag taggade. Lämna jättegärna like, för ja, alltså det ska bli så kul. Vi ska köra massa grymma bilar till vår maffia. Som sagt, lämna like, vi taggade. Så Travel and Transport, vi går in på Benny's Original först då. Stock, vad finns det här? Du bara tjej, har vi en sån här Spectre? Ja, vi har en Spectre, vi har en blåa. Vi har ytterligare GTB, har vi kommit. Alla lowriders in a Banshee. Vi har ingen Banshee. Den ska vi kunna köpa. Vi köper en rosa Banshee. 105 000 har vi bilet. Office Garage 1. Nice, vi har en Banshee på väg. Och sen så blir det inga andra bilar från Bennis vi ska ha, va? Nej, vi behöver lite supersportbilar till att börja med. Så jag tror Bennis, vi behöver ingen Sultan alltså. Vi har en Banshee alltså. Okej, det blir bra. Då backar vi hem. Och vad bangar vi hem? Då drar vi till Legendary Motorsport. Jävla. Turismo Hijack Rustom, den här bilen, så gudars. Ostrad Lynx, en sån har vi inte, en sån har jag faktiskt aldrig kört, eller aldrig ägt. Jag har sett vi typ såhär, åkt lite någon gång med typ såhär splitstick, så hamnar i sin orange som är så jävla snygg. Vi har aldrig haft det där, alltså, det kostar ju 1,7 miljoner, folk säger att den är skit, så det är därför jag aldrig haft det. Men det är väl på tiden nu alltså. Annis är det 7B, vi kör en grått X80. Alltså den här bilen är så här konstig, jag vet inte om jag gillar den eller inte, men typ så här. Den är soft, jag tycker den är snabb, så jag tycker den passar in med maffia. Vi behöver ha en sån här cool maffiabil. Okej. Okay. Vi har X80 Proto will be delivered. Alltså det här är skitkul, jag vet inte hur många miljoner jag har spenderat hörni. Men det här, vi har många superbilar på världen. Pegasi Reaper behöver vi inte, grått X80. 8, FMI ska ha. FMI måste vi satsa. Order, vi tar den. Office Garage. Soft, alltså många har köpt 4 stycken. Alltså superbilar börjar vi börjar få bra med superbilar. Kanske inte måste satsa så jättemycket hårdare på superbilar just nu. Vi kollar vilka mer bilar skulle finnas att satsa på i så fall. Typ Bestia GTS vill jag ha. Benefactor är inte så dum. Eller Ines Weeds, det är en sån här lyxig bil. Vi har ju några såna här maffiabilar vi skulle kunna flytta över. Vi har ju några såna här coola, schyssta. En brawler borde vi dock ha alltså. Det ska inte tacka nej till. Så att en brawler är ingen dum idé. Eller en Pegasi Osiris. Vi har ju dock typ ingen användare för Osirisen. Den är cool, men jag röstar på att vi köper en. Finns någon här? Jag tror vi köper på en brawler alltså. Alltså typ så här brawler eller Adder. Vi borde ju satsa på Adder. Det är inte en dum idé alltså. Det är inte en dum idé. Det är nog bästa bilen spelat förut alltså. Det är gamla bästa bilen spelat. Sen det har hänt så mycket sen den släpptes. Eller sen, den var ju med från början. Vi kör brawler. Coil brawler i rosa, vad annars?
Då tar vi den alltså. Okej. 715 000, det är inte så jättefarligt. Den är ju jobbig med den här bilen, den är ju bromsar bra den alltså. Det är det som är nackdelen med den alltså. Travel and transport, då tar vi lite travel, behöver ju inga flyg och sånt. Ofta 5 sale för 5 miljoner på Lux och Lux. Spännande alltså. Warstock, ja vi ska kolla in Warstock Cash and Carry. Vi ska kolla in Warstock. Vart har vi här? Och så ska vi kolla in, vad heter det? Vi ska kolla in Insurgent. Vi ska ha ett stycke Insurgent tycker jag. Så. En Mesa kanske, nej ingen Mesa, bara Insurgent. Insurgent ska vi ha, Office Garage 1. Behövs definitivt i en mafia, en crew mafia alltså. Och sen mer, alltså, vi har tittat på några bilar där det här spårat alltså. Det har spårat. Vi behöver typ en crewma känner jag, så jag har inte en sån. Jag sålde den för jättelänge så. Dumt kanske, men annars, jag tycker Contender har vi så. Har vi en Contender har vi. Vi har inte en andra, vad heter den andra? Vapid Guardian rätt soft. En Vapid Guardian så kan jag tänka oss köpa. Det är ingen dumma förbi, annars så kör vi Chrome Armor tror jag. Jag tror den är soft alltså. Det får nog bli en Chrome Armor va? Det blir lätt en Chrome Armor. Nice, okej. Okay. Alltså jag har många bilar på väg då. Alltså det är 52 000 kostar, eller 500 000 kostar Chrome Armor. Ja, det är soft. Jag tror, låt mig komma in i Base Bank. Jag kan swisha. Det behövs inte swishas. Det behöver bara en invite. Helt gratis alltså. Så skickar jag en invite till alla. Jag vet inte vilket som ska in. Så vi skickar bara till alla. Någon som vill kan klicka in. Totte Pro är säkert inne va? Sådär. Nu får alla lite invites. Turbo Banan. Nice namn. Då ska vi bara chilla på våra bilar alltså. De där börjar ploppa upp när som alltså. Åh, jäklar. Jag har inte ens kollat ner telefonen. Alla kom på en sekund. Oh my god, vad coolt. Jäklar, vad satt. Alla bara ploppade fram alltså. Gud vad soft alltså. Det är 4 stycken 5 bilar som har kommit här alltså. Vi saknar fortfarande vår crew armor och sånt. Det är nice. Ah, kommer bra nu. Vad coolt. Okej, nu har vår pink crew armor kommit också. Så att den kom på övervåningen uppe. Så vi måste ta och flytta ner sen. Jag tycker vi ska flytta alla de här bilarna till ett annat garage också. Så att vi bara har så här nya bilar som står. Jag tycker det vore nice. Men här har vi i alla fall. Det är 7 stycken bilar vi har köpt alltså. Alla bilar. Det är inte billiga bilar heller. Alltså typ så här. Den här kostar typ en halv miljon. Halv miljon. Typ 2 miljoner, 2 miljoner, 2 miljoner, typ 100 000. Banshee var definitivt en billig samman alltså. Alltså jag typ röstar på att det pimpar Banshee först alltså. Den här är så jäkla nice bil, man kan göra så himla mycket mer. Det är så sjukt kul att pimpa den verkligen. Vi måste bara ta någon sån här nice bild för thumbnail också. Det är lite tråkig den här bilen, är så här värsta Englands flagga på den. Alltså formen är nice alltså. Det är en cool form men dekalen alltså. Här kommer frågan. Konstiga dekalen. Jag tror det släpptes i somras så, förra sommaren. Jag är så taggad på att se vilka bilar som kommer i gunrunning. Jag tror inte jättemycket sportbilar sånt, utan det är nog mer såhär mördartanks och mördarbilar liknande. Men det är ju grymt det med. Kommer vi loss från det här? Nej, så, okay, nu blir det avsparat. Då går vi in och tar den här bilen till Bennings. Vi har ju en Bennings här på övervåningen, så vi kan bara åka in i pimpen. Kan vi tuta? Sådär, nice. Vi har ju liksom Bennings här så att det funkar. Okej, Bravado Banshee, vi gör en Bennys uppgradering. Och sen, jag vet inte vad för färg vi ska ha alltså. Så här som ut innan. 565 000 senare, så ser den ut så här. Jäklar, den blev biffig alltså. Gud vad tjock den här bilen är, jag älskar. Den är så jäkla snygg. Brakes, bumpers, vilken bumper? Ja, den där i alla fall. Mördarbumper? Vill vi ha det? Måste vi ha mördarbumper? Kan vi ha typ så här Classic RS? För den här är så jäkla biffig. Men också snygg. Ska vi satsa på RS bumper till början med, för den är inte så jäkla mörk. Engine block här. Vi kör polished. Det är coolt. Oh, just det, så här strut race. Vi kör lite så här rolig stickerbomb. Och sen så upprider motorn. Ska bli snabb alltså. Exhaust. Vilka av tror jag? Finns några cannons. Och jäklar, de här är snygga. De gillade jag alltså. De med dual exit är coola också. Det här är bara på ena sidan. Gud vad hemskt som jag har på ena sidan. Vi kör på kanonen alltså, utan tvekan, de heter Kallet, det är bästa namnet. Vi låter den stocka på där. Och motorhuvudet. Vilken motorhuvud vi satsar på, jag tycker typ om den här som sticker upp på sidan. Den ser lite jävla ut, men den är cool. Tutan åt det var ornaments, just det, man kan ju pimpa om sånt här alltså Benny, så jag glömde bort det. Det var länge sedan de släppte en sån här bil som typ Benny, så man kan ha på sig roliga ornaments och grejer på. Vi kör... Jag vet inte, alltså stripped interior är inte jättenice. Vi kör bara street interior. Det blir coolt. Inte jättenice om man tar bort allting på hela interiören. Det är så här trist typ. Samma med dörren, typ, dörren är snygga i början. Men vi kan ta den här. Säten, kör vi kolfibersäten. Perfekt, steering wheels. Kör vi en sån här rätt clean rally basic.
Lightning Color låter ju vara på standard. Vi vet inte vilken färg det ska vara. Jag har ingen aning alltså. Vi får bestämma. Livery, vilken livery? Ska vi ha någon livery-fråga? Hur den här bara svart på sidorna? Nej, så tog jag det rätt snyggt. Alltså bara så här lite basic. Ja, man kan ha vit också. Eller som man typ den här. Den är cool, den gillar jag. Den här Black Flash är rätt nice. Yellow Flash. Det här är ju, om man ska säga, Hans bil där för Alex Fulan, ni vet. Eller Bravado Racing Drift kan vara snygg också. Jag röstar på att vi bara tar den här till att börja med då. Den här svarta. Och så får vi se hur vi använder den inte. Lost Death Virgin Plates. Vi sätter på Etelopoten. Det kan vi. Nice, verkar som att man fixat det. Det funkar. Det är inte lika buggy som förut alltså. Taket skulle låta vara kvar. Jag tycker vi kör på tak på den här videon så. Det går att ta bort det, men jag röstar på tak. Och så sätter vi på den här sportscripts. Det blir nice. Spoiler. Jag måste sätta på den här. Ja, just det. Det är det bästa vi hela den bilen. Alltså de här två spoilers där. Så jävla snygga. Alltså jag älskar dem. Sänker bilen tailgate. Just det. Hur vill vi göra med det här? Stock tailgate? Eller vill du ha typ en sån här bolt-on? Eller vill du ha kolfiber? Alltså antingen kör hela bilen kolfiber eller inte liksom. Jag tycker att det är snyggast av den här. Den är ju mer form. Men den är lite gullig för den är såhär mer modern. Men vi kör stock. Transmission på med den. Eller ska vi sätta på? Vi sätter på bolt-on. Den blir cool. Turbo wheels väntar vi med lite mer då. Okej, tona rutor kan jag byta. Nej, så ska vi bara måla om den. Jag vet inte hur. Alltså ska vi bara typ så här satsa på någon sån här mörk cool färg. Jag tror jag känner för mörk färg på den här alltså. Eller någon sån här cool ljusfärg. Nej, jag tror mörk alltså. Jag röstar på någon typ så här mörk. Det är inte en blått, det är lite så här trist. Typ rött. Vad tror vi om typ så här vinrött? If vi tar den här wine red så typ ljusa upp den lite med typ så här något sånt här då. Och vänta, vart har vi typ så här hot pink? Kan vi ta den? Nej, då blir den rosa. Vi vill inte ha den rosa, men vi vill inte ha den så här tråkig heller. Alltså vi måste ha någon röd färg tror jag. Vi kanske ska kolla om vi kan hitta en mörk eller ljusare röd färg. Här är silver, då blir det för grå. Typ så här, röd på röd. Den är lite för röd, alltså vad tråkigt. Blaze red. Och tar vi rosa blir det för rosa. Gud vad jobbigt, det är någon så här snygg rosa can red, rätt coolt. Vi testar det. Det här kanske blir skitfult, eller så blir det skitigt, jag har ingen aning alltså. Ska vi ha någon stripe? Jag tror vi bangar på stripe här. Och så kör vi bara... Vart har vi wine red? Så här som inte syns. Alltså det ser inte helt tokigt, men så här lite typ tråkigt. Men så här, den blir typ trist. Ärligt talat, den blir typ skittråkig, vi måste göra något annat med. Nej vad tråkigt, vi kör metall då. Det är sån här utan metall. Det kanske inte är helt tokigt. Det ser ut som en sån här prototypbil. Det sätter bara en på, det skulle kunna göra. Metal, så bara kör jag ett prototypbil på den här. Vi testar, så att man på snygga däck framförallt till att börja med, för det här funkar inte. Sport, vilka ska vi ta? Så vi kör typ på sån här Wanger Master, det är typ såhär svart. Nej, det funkar inte va? Är det? Alltså det är inte jättesnyggt, raketbil. Inte raketbil, blir inte raketbil alltså. Nej, jag tycker det var rätt okej, okay. Inte jättenice, men jag tycker de bakar på den här bilen så jävla cool alltså. Exotic Proto, ja det känns lite prototypvagen på den här bilen alltså. Jag tycker okej, okay, vi får kommentera vad ni tycker om den. Alltså den här bilen är typ snygg orange. Eller snygg typ såhär rött. Rött är inte jätterött snygg kanske, men den är lagom snygg rött. Jag tycker den här, det ser ut som en sån här prototyp bil som någon har på sitt såhär bakgård som man typ såhär jobbar på lite då. Rätt soft faktiskt, rätt soft. Den här, vi kör nästa bil då. Den här tycker jag vi borde satsa på en såhär riktigt såhär stark färg. Alltså vad heter det? Split Six har ju galna såhär crewfärg, då har man såhär, tar man crewfärg och så såhär kombinerar man det med typ såhär en såhär metallic färg och då kan man få skitsnygga färger. Så man skulle kunna gå in såhär djupare och göra en sån färg. Vi hade ju en sån färg på typ såhär Porsche eller för någon sätt, det var riktigt super. Men till att börja med får vi arbeta med någon färg som finns i spelet liksom. Bumpers, och jäklar, det här var snygg. Eller? Jag vet inte. Den här ser ut som en annan bil, den här ser ut som en annan bil i spelet. Ni vet vilka jag tänker på. Den ser exakt ut, alltså det här ser typ såhär samma snodd form. Alltså ska jag vara ärlig så tyckte jag typ om den här lite. Jag tyckte den här fronten lite cool. Alltså jag vet inte, den här var snygg. Men jag menar, den här var också snygg. Jag tycker typ också om den här. Jag vet inte varför jag gillar den. Custom chin. Jag tyckte den var typ cool. Den var lite spännande. Stock bumper var snyggast. Eller stock. Eller den här kanske. Painted rear diffuser. Alltså kolla formen på den här. Mycket snyggare formen på typ den här då. Annars är det typ skillnaden på paint, det är bara att man får en diffuser så att det ser mer racet ut. Så vi sätter på den då, chassis. Eller chassis, vi... ska vi ha roll cage eller? Nej jag vet inte, vi bangar på den.
engine, på med motorn, avgasrör, lätt titanium, älskar att detaljer av avgasrör alltså. Och så motorhuven, vilken är den här performance, annars är stock. Vi kör inte en vänta fram, nej, vi kör så här två stycken där, det blir coolt. Okej, lights på med sidorna på. Livery, okej, kan vi ta bort, vi kan ta bort livery. Vad ful den här fronten blev utan så här design. Det är så jättekonstigt, såhär naket, vad skumt. Alltså det här är bra maffebilar vi har nu. Vi börjar få bra maffebilar alltså. Antingen gör man typ James Bond-bil av den här då. Alltså typ så här Lava Red var inte helt tokigt. Men det är lika tråkigt med James Bond-bil och bara typ såhär grön, eller grå menar. Eller så satsar jag på typ så här. Nej, inte kul va. Alltså Racing Green dock. Hur ser det här ut? Och sen så typ så här. Vad tror ni om det här då? Race Yellow och Racing Green. Eller så tar jag typ så här guld. Kanske. Eller? Vad tror vi om det? Eller blir det hemskt? Lime Green. Det här var inte sikt. Det här var inte tokigt. Det får ju passa bilen jättemycket alltså. Men det var inte vidrigt. Vi kollar. Vart har vi grön? Har vi bläddat förbi det? Här, lime green var den här. Nej, jag ska bara. Oh jävlar, jag satt där, satt på den här. Det var helt fel. Racing green är det. Där. Jag tror att sluta göra till Mountain. Mountain Dew. Göra drink them tools liksom. Nej, den här var inte jag tokig. Jag tycker den funkar. Alltså jag tänkte inte, när jag såg den här bilen tänkte jag inte grön liksom. Men jag tänkte typ så här James Bond bil. Grönt, Racing Green. Och sen så vi gjorde den till Mountain, men jag ska inte ljuga. Det hände liksom. Ingen spoiler på den här dock. Inte ens den minsta. Det var inte fint alls. Suspension, vi kan sänka den så här i street. Transmission på med det. Turbo ska vi ha såklart. Vi ska vara snabb. High end, ska vi ha kromfäder, ska vi ha svarta fäder. Alltså kromröda, svarta fäder på allt liksom. Det kanske inte är helt olika med kromfäder, men samtidigt är det jäkligt snyggt med svarta fäder. Det är det som är jobbiga. Alltså jag röstar på svarta färger bara för att det är så jäkla snyggt. Alltså det är typ det bästa som finns i livet. Det går inte, och det går inte att se något annat. Vi får hitta rätt snygga fälgar alltså. Typ. Alltså den här färgen bläddrar förbi dig innan så det funkar som kromfärger. Eller som kromfärger. Men alltså typ så här, de här då. Eller sitta rexir kör vi. Är det här snygga? Nej, det här var inte snygga. Är det? Det var okej. Det var okej då. Tires and handbrake. Jag tror vi köper kromfälgar i framtiden. Då får ta och hitta ut ett par snygga. Annars så, nej det funkar inte. Det behöver andra däck. Här igen, vad finns det för alternativ här? Har du några schyssta rackar bajsar i knall? Alltså de här är typ rätt soft. De är inte helt tokiga, men de passar inte bilen alltså. Det är svårt att hitta fälgar för den här bilen. Jag tyckte det var lite svårt att hitta fälgar för den här bilen alltså. De var inte så här, det fanns inga så här solklara. Stockfälgarna är typ snyggast. Det är det som är jobbigt. Jag la de här där fast det är svart. Jag vet inte, det kanske går att få. Nej inte, men får man testa att bugga sig fram dem. Annars tjuvfälgarna har de på ett snygga svarta, de är så himla stora. Vad heter de? De här. Low speed 10. Vi kör på dem. Jag tror alltså att den här bilen blev okej. Men lite så här. Typ så känner jag. Men jag tycker den är inte helt tokig alltså. Inte helt tokig. Men gröna färgen. Jag vet inte, jag tycker det är rätt snyggt. Alltså, de andra färger jag sett på, jag har sett någon som hade en vit och jag har sett någon som hade en orange, cool, kul. Men grönt var okej, inte jättesnygg alltså, men det funkar. Vilken bil ska vi ta nu? Ska vi ta någon annan? Nu tar vi två stycken coola sportbilar. Jäklar, det blir ju coolt, det här garaget blir närmast något alltså. Ska vi köra vår Insurgent eller ska vi ta FMI? Nej, vi kör bra då. Den kommer att bli rätt tråkig, ska vi ärlig. Jag tror det kommer bli typ så här mörkgrön eller svart färg, något sånt alltså. Det är inte vi kallar varken en bra där liksom. Men det är en offroad bil. Vad ska det annars vara än någon cool så här mörk färg? Eller vi kan köra här. Vi kanske skippar mörk färg och så kör vi så här ökenfärg. För jag tänker Gunrunning DS igen. Då skulle det vara rätt coolt att ha. Då kommer vi vara, men jag tror det kommer vara mycket upp i Sandy Shores va? Ifall det kommer vara. Så på exakt, ja det ska vi. Ifall vi kommer vara, vad heter det? Ifall man ska köpa sån här rallyfighter. Ifall man ska köpa en bunker, då kommer man vara rätt mycket uppe i så här Sandy Shores tror jag. Eller typ vart bunkern säljs. Och då tänker jag att det vore coolt att ha en nice sån här färgad i. Alltså den här färgen. Tänk Sandy Shores och sen så tänker ni typ den här färgen, typ såhär bleached brown. Något sånt här, jag tror det kan vara coolt. Men ska vi köra såhär classic då? Jag vill ta en klassisk färg. Det är kanske inte dumma så. Vad tror ni om typ såhär
Sandy Brown. Fast i metall. Jag skojar bara, klassik var skitfullt. Jag tar tillbaka vad jag sa. Vart har vi Sandy Brown här? Kanske inte helt tråkigt. Kanske inte helt tråkigt. Eller så är det skittråkigt. Det kan man så. Sandy Brown. Nej, det här funkar ju. Det här ser ju coolt ut. Det här är asnice. Crew emblemet skippar dock. Taket, vill vi ha, vill vi ha däck på taket eller inte? Men vi vill ha en sån här spotlight with rack. Den var cool. Och sen suspension, sänker inte det minsta. Transmission, lade på, turbo såklart. Däcken låter ju vara på, för jag kan ha de här däcken så jävla snygga. Ni ser hur coola de här. Vi sätter bara på bulletproof tires. Och sen inga tonade rutor. Den här då. Den här blev cool alltså. Det här är snygg. Kolla på den här, jag gillar den här jättemycket. Vi kollar på den när den kommer ut. Jag tycker att den är cool. Kanske att vi har en matt färg sen i framtiden istället för den här, så här metallic, så att den blir så här cool och så här matt, så den ser ut som mer typ så här, som blir tagen av liksom så här sanden. Sjukt cool dock. Alltså fattar mycket gamla när vi kommer kunna göra de här bilarna. Awesome, nice. Jag gillar den här jättemycket. Och sen så har de här två coola. Jag vet inte, jag tycker om den här alltså. Jag tycker om den här. Vad skrev Swift? Han var taggad. FFSL 22. Han är skitcool ju. Det var ascool, jag gillar det. Han blev besviken, jag trodde han skulle göra såhär rosa eller någonting. Kanske alltså. Nej, men nice alltså. Nice, jag tycker om den. Ju mer jag tittar på den, desto mer jag tycker om den. Kanske byter fälgen eller något, men annars så. Den känns bara lite bullig där fram. Jag kanske borde sätta på en annan front, det är det jag tror. Sjukt kul i alla fall. Tills nästa avsnitt och mina vänner, så får ni en grym bra. Nästa avsnitt kommer bli lite med action, det har varit mycket pimpa bilar. Men vi behöver ha en massa maffiga bilar, så att det är därför. Men fortfarande typ 2-3 till bilar och pimpa. Och sen så är det massa till bilar att köpa. 4 bilar till och pimpa till med. Hur som, ha det grymt bra. Så syns nästa avsnitt, GTA Online.